Ska vi titta på begreppet delbar? Delbarhet heter den. Om ni har en siffra, om ni kan dividera med den till en tal, ett tal, då är det delbart, det talet delbart med det talet, om man säger så. Ja, det är lite abstrakt nu vad jag sa. Men vi ska konkretisera lite, till exempel den här sex skolor, till exempel. Om alla personer får den, när en person får hela sex stycken, så har man tagit den dividerat med sex då, hela den. Bara en klump sådär. Men ibland vill man dela upp den med sina kompisar, så om man har tre kompisar så två kolor får varje kompis ändå. Men om man har två kompisar så har man tre kolor var. Men om man har sex kompisar så har man en var. Så är det bara. Så det finns många möjligheter att man kan dela med sex. Antingen man kan dela med sex, med två, med tre eller med ett. Ska vi titta? Kanske det är rätt läge att jag går igenom lite om faktorisering här, men jag vill inte. Nej, det tar vi senare. Och här är det. Det betyder att sex är delbart med ett, två, tre och sex. Och det har någonting att göra med multiplikation också. Kom ihåg att multiplikation och division, de är motsats varandra på något sätt. Och de hänger ihop hela tiden när man räknar. Ni får se sen i faktorisering. Ska vi titta några exempel här då, där nere. Så här. Exempel så här. Är 48 delbart med 2, 3 och 5. Och det är jätteviktigt den här regel, delbarhetsregel. Den är så här. Tal delbara med 2 är alla jämna tal. Så ska vi titta. 48 är det jämnt. Då måste vara delbart med 2. Bra. Om man vill veta om det är delbart med 3 så måste vi ha siffersumma. Vad är siffersumma? Om du har ett tal, du ska addera deras siffror. Och då får du en siffersumma. Ska vi titta på den här då? 4 plus 8, då blir det 12. Om jag kan dividera 12 med 3, då är det talet, hela talet är delbart med 3, säger jag. Så 4 plus 8 är 12. Kan jag dividera 3 med 12 med 3? Om svaret är ja, så där här också är delbart med 3. Jag behöver inte räkna, jag kan bara säga ja, det är delbart med 3. Och det finns inte, är det 5 är tal som slutar med 0 eller 5. Så om ett tal slutar med 5 eller 0, då är det delbart med 5. Ja, den där är inte riktigt, så det är inte delbart med 5. 10 är det enklaste om det slutar med 0. Ibland kan man tänka på 6 också. Om man kan dividera båda med 2 och 3. Till exempel 48 då, jag kan dividera 2 och 3. De är delbart med 2 och 3. Då kan man även den här kan jag dividera med 6. Så är det. Och på det finns sådana nationella prov eller sånt som man behöver inte miniräknare. Eller ni får inte miniräknare. Det är jätteviktigt att ni kunna den här delbarhetsreglerna. Siffersumman. Jag har många elever som kan inte det begreppet. Så kom ihåg bara. Summan, det måste vara addera siffror. Det måste vara addera siffrorna. Så nu ska vi addera siffrorna. Och den, hur ska vi använda? Och det måste vi tänka, är det här dividera? Kan jag dividera med 3? Summan alltså. Om det svaret är ja, det måste vara hela talet kan man dividera med 3.